kan vi vänta lite bara? Vi måste få upp stämningen lite. Ja, få upp stämningen. Men det är ju en bra stämning. Ja, just det. Det är en bra stämning. Men jag såg här att det var tre. Alla har rosa hår, det är kul. Svar i en klunga. Det är intressant. I och det där är liksom flera blonda också. Alltså, rosa är lite mer normalt. Men, vad ska vi köra?